Idag är det en väldigt bra dag. För idag kan man nämligen förhandsboka min bok. Signerad av ingen mindre än mig. Trevligt va? Ja men det är skoj, så kommer den på posten till er. Så om ni är intresserade av ett signerat ex så följ länken här nere så kommer den dimpa ner hos er någon gång innan året är slut tror jag. 27 eller 28 december släpps den. Det blir en fin sån sen julklapp tror jag. Ha det superbra, hej!